Allesammans, hej och välkomna till kvällens seminarium om demokratins roll i klimatkrisen. Innan vi börjar så tänkte jag gå igenom lite korta Zoom-instruktioner. Vi kommer spela in detta samtal. Detta kan ni sedan hitta på fuff.se och vår YouTube-kanal ihop med fler samtal och intressanta videos. Vill ni inte vara med på bild så bör ni stänga av er kamera. Ni får jättegärna ha er kamera på under samtalet, men däremot är det viktigt att ni har avstängd mikrofon under hela samtalet. Har ni några frågor är ni mer än välkomna att ställa dessa i chatten. Avsluta gärna med namn och vilken organisation ni kommer ifrån, så ska min kollega Emma försöka ta upp så många som möjligt i slutet av samtalet. För att underlätta, ha gärna speakers view istället för gallery view. Detta gör att du ser den som talar istället för alla andra som är med i samtalet. Jag som är med idag heter Isabella Overadder och är ideellt engagerad i FUF. Detta samtal är då arrangerat av FUF som heter Föreningen för utvecklingsfrågor, som är en medlemsorganiserad och medlemsbaserad organisation som i första hand jobbar med att sprida kunskap för en mer hållbar och rättvis värld. Om till exempel klimatfrågan, mänskliga rättigheter eller fred och konflikt. Detta gör vi för att vi tror att man kommer behöva kunskap om världen för att kunna förändra den till något bättre. Kvällens talare är Daniel Lindvall som är doktor i sociologi, huvudsekreterare för den nationella satsningen för medie- och informationskunnighet på regeringskansliet. Han är även en av författarna till boken Upphettning, demokratin i krisens tid, som har varit inspiration till detta seminarium. Varmt välkomna och nu drar vi igång. Ja, tack för att jag fått komma hit och prata om det här ämnet om demokratin i klimatkrisens tid utifrån vår bok som jag skrivit, den här boken som jag skrivit tillsammans med Kjell Wavels och Martin Hultman. Och min bakgrund ska jag börja säga, doktor i sociologi, och jag har ju sysslat med demokratifrågor. Jag har haft ett miljöengagemang, men jag är ju inte klimatforskare. Men jag blev mer med uppenbar, alltså de här kopplingen mellan demokrati och klimat var någonting som fångade mitt intresse, framförallt när jag höll på och var huvudsekreterare för demokratiutredningen som regeringen tillsatte 2014. Då hade vi uppgift att vi skulle titta på samhällsförändringar som kunde utmana demokratin på sikt. Och jag kommer inte runt den här temat med klimatkrisen. Det är ju givetvis en fråga som håller på att förändra vårt samhälle i grunden. Och det är på så sätt en utmaning mot demokratin, men det är också, den är också en fråga som är sammankopplad med demokratin på väldigt många olika plan. Och jag började utforska det här temat och samla olika forskningsresultat för att se på vilka typer av, alltså i vilka avseenden så kan man hitta demokratiforskning. Hur påverkar, alltså de konsekvenserna som forskare menar att klimatkrisen för med sig, hur kopplar de an till olika typer av demokratiforskning? Det stora temat, kan demokratin överhuvudtaget klara att hantera klimatet, och vad är det som i så fall är demokratins svaghet och styrka, var ytterligare ett tema som jag inte kunde släppa. Och som tur var så fick vi möjlighet att skriva den här boken som är i stora drag en sammanfattning av olika typer av forskning på det här som fångar upp de här trådarna så att säga. Utgångspunkten i det hela är att vi står idag inför två väldigt avgörande stora typer av kriser. Det ena är ju en klimatkris som är ganska uppenbar och som forskningen har pratat om under väldigt lång tid, men som blir mer och mer alarmerande. NASA sa ju början av detta året och slutet på då, början på det här decenniet 2020, att det förra decenniet var det hetaste någonsin uppmätt. Vi möts konstant av såna här olika typer av rekord. 2018 var de största skogsbränderna någonsin i
västra USA och i Kalifornien. Två år senare detta året så överträffas de här bränderna igen. Och så att vi står inför liksom en eskalerande tid. Samtidigt så är demokrativutvecklingen alarmistisk. Vi kan till exempel titta på Freedom House senaste rapport som visar att demokratiutvecklingen har varit negativ de senaste 13 åren. Det handlar både om att välja att tappa förtroende inför de demokratiska institutionerna och att vi har rörelser som ifrågasätter demokratins grundläggande principer i form av en auktoritär nationalistiska partier som dessutom ifrågasätter fakta och evidensbaserad vetenskap såsom klimatforskning. Så man kan ju ställa sig frågan om de här två kriserna, om det är bara en händelse att vi ställs inför dem samtidigt eller om det finns någon koppling mellan dem. Är det så att klimatkrisen på något sätt har någonting att ha orsakat demokratikrisen? Finns det, och på vilket sätt gör den här demokratikrisen vi är uppe i, vilket sätt försvårar den vår förmåga att hantera klimatfrågan? Jag tänkte börja med en händelse ett antal år tillbaka som alla är välbekanta med. Och det är det som hände 17 december i Tunisien i den lilla staden Sidi Bouzid, då grönsakshandlaren Mohamed Bouzizi brände sig själv till döds på ett torg som en slags protest mot levnadsvillkoren där. Och det är ju den utlösande händelsen till den arabiska våren. Den arabiska vår som ett tag var en så att säga förhoppningsfull händelse om en ytterligare en sista stor demokrativåg och som på något sätt skulle fortsätta en demokratisk segertåg som hade varit under ett helt sekel då demokratin konstant expanderat och nått fler och fler länder. Som ni alla känner till så slutade det här inte speciellt lyckligt. Tunisien är den enda nordafrikanska stat som fortfarande är en demokrati, men en väldigt skör sådan. Egypten som blev sedan epicentret slogs ju den här revolten ner ordentligt och är numera mer av en auktoritär stat. Så vad har det här med klimatfrågan att göra? Ja, det finns ju de som menar att det finns en direkt koppling mellan den arabiska våren och den ryska och ukrainska sommaren samma år. Den sommaren var medeltemperaturen i Ryssland och Ukraina, Europas kornbod, den svarta jorden, ungefär 7 grader över det normala. Det ledde till att skördarna slog fel. En tredjedel minskade den ryska veteskörden och den ukrainska en femtedel. Och någonstans där när vetefält började brinna så fattade den ryska presidenten Putin ett beslut om att förbjuda export av vete och korn. Det här sammanföll också med ett antal andra händelser att skördarna blev mycket sämre i Kanada bland på grund av översvämning. Och det här gjorde till att man i Kina började bli orolig för att man inte skulle kunna hitta tillräckligt med mycket med vete på den globala matmarknaden. Så att man började snabbt köpa upp väldigt stora mängder av vete på globalt sätt. Resultatet blev att priserna skenade under hösten 2010. Det här blev förödande för Nordafrika. De afrikanska länderna producerar nämligen inte tillräckligt med mat för att kunna försörja sig själv. I Egypten lägger man i snitt med ungefär 38% av sin inkomst på att köpa mat. Och det är trots att den egyptiska regeringen lägger ungefär 3% av budgeten på att subventionera
maten. Tillsammans så skapar det här en impuls där matpriserna stiger väldigt mycket. Förlåt, jag skulle ju klippa fram här. Det här är ju en bild från Tunisien där folk gick ut och demonstrerade med baguetter i händerna, och det är också som en illustration för de stigande brödpriserna där. Man kan ju säga, rent forskningsmässigt kan man ju resonera om den här kopplingen är helt tydlig. Var det verkligen så att klimatförändringarna ledde, var orsaken till den arabiska våren? Vi vet ganska, med ganska stor säkerhet, att det som hände i Ryssland och Ukraina har koppling till klimatförändringar. Det finns en brittisk studie som visar att det 80% sannolikt är ett fenomen som skapat av skenande klimat, den globala upphettningen. Om det var så att det här sedan ledde till den arabiska våren är diskutabelt. Det finns ju en grogrund av korruption, bristande demokrati, brist på jämställdhet, brist på polisvåld och så vidare, och utbredd arbetslöshet som låda som en utgångspunkt. En bristande demokrati helt enkelt. Men tillsammans så skapade det här en gnista. Och jag tror att även om man kan diskutera de vetenskapliga kopplingarna här mellan, så måste vi förstå att just det här scenariot är ett scenario som vi har framför oss. För alla klimatmodeller visar att vad som kommer ske framöver, om inte vi kan hålla den globala temperaturupphettningen inom kontroll och samtidigt hitta nya metoder för att odla mat effektivt, så kommer matpriserna stiga ganska kraftigt. Vi räknar med, enligt FNs klimatpanel, att livsmedelsproduktionen i Afrika, Asien och Sydamerika kommer att minska med så mycket som en fjärdedel till 2050. En annan studie visar att ungefär 60% av världens veteareal kommer var drabbad av extrem torka i slutet av detta århundradet. Samtidigt så använder vi ju mer och mer av den odlade maten för att producera animaliska produkter. Och tillsammans med det ökar befolkningen, och en större del av vår befolkning lyckligtvis får bättre levnadsstandard, men också därmed efterfrågar mer mat. Att få ihop den här ekvationen och samtidigt inte låta matproduktionen leda till ökade globala utsläpp, det är svårt, eftersom livsmedelsproduktionen idag står ungefär för en fjärdedel av de globala utsläppen. Det bland annat handlar om frakt och förvaring av mat och förädling av mat. Att det finns en koppling mellan matpris och demokrati, det vet man ganska säkert. Det finns en ganska intressant IMF-studie som har studerat matprisuppgångar och nedgångar och kopplingen till demokratiutvecklingen under de senaste 40 åren. Och den visar tydligt att i de länder som har svaga demokratiska institutioner som drabbas av stigande matpriser, så leder det ofta till till att demokratin försvagas. Och vad vi också kan se, det är att det finns en intressant utveckling. För 1970-talet så har matpriserna globalt sett konstant sjunkit fram tills 2000-talet och den stora stigningen där i 2010. Därefter har det stabiliserats lite grann. Men jag tror att man kanske framöver kommer behöva diskutera det här kopplingen mer och mer, eftersom den här kopplingen kommer att bli mer och mer tydlig för världen. Och det här är inte bara en fråga som rör, så att säga, länder i syd. Den här frågan kommer att bli mer och mer aktuell här. Jag tror att just det vid matbordet som klimatkrisen kommer ta ett tydligast uttryck. Vad vi har just då, det är att en stor del av det vi äter, alltså maten är ju liksom det grundläggande i vår existens, men också matbordet som är liksom, matfrågan är en sån tema som alltid kommer liksom direkt in på livet.
Och maten är också ett tema som tidigare, eller ett föremål som tidigare var ganska, så att säga, i produktionen var ganska näraliggande oss, men nu så är den sammankopplad på en global marknad. Och studier visar att eftersom den är så blir vi mer och mer känsliga för olika väderfenomen på andra ställen. Det som är väldigt oroande, det är ju att en del av klimatförändringarna kommer påverka några av de mest befolkningstäta regionerna. Jag tänker framförallt på det som sker, jag glömmer hela tiden att bläddra fram. Det som sker här, det här är alltså en bild av Himalaya, en bild av den första bilden är tagen i början av förra seklet och den andra bilden är tagen nu. Himalaya kallas ju även ibland då den tredje polen. Och glaciärerna här i Himalaya förser ju några av de viktigaste floderna som rinner ner i Indien, Kina och Mekong och så vidare. Vad vi ser nu med den här typen av den här skenande upphettningen är att de här glaciärerna smälter bort under det här seklet som kommer. Och det här är förödande eftersom de här floderna som förses med vatten från den tredje polen. De är livsviktiga för matproduktionen för ungefär 2 miljarder människor, då, framförallt också i Kina. Med den här utvecklingen så skulle vi kunna få en situation då relativt ekonomiskt starka länder börjar drabbas av skenande matpriser. Och det kommer få konsekvenser för hela vår, så att säga, globala säkerhet. Det kommer få konsekvenser på det som vi redan ser, som många pratar om, land grabbing. Och det här är, tror jag, kommer vara i, liksom det centralt i det som är koppling mellan klimatkrisen och demokratin. Det som många forskare menar driver fram de här typen av missnöjesrörelser, det handlar ju delvis om att vi har fått ökade klyftor i samhället och att en stora delar av befolkningen lever under sämre socioekonomiska förutsättningar. Det som sker när matpriserna stiger är oftast att just det slår just mot de här svaga grupperna, vilket man kan se under coronakrisen. I Europa och USA har ju matpriserna gått ner och vi lägger inte mer än ungefär 6-7% på mat. Men i USA så har coronapandemin tydligt lett till att matsäkerheten stiger. Det finns en studie som visar att ungefär var fjärde familj i USA nu har svårt att sätta tillräckligt med mat på bordet för sina familjer. Om den här situationen blir långvarig så kommer det få politiska konsekvenser. Den grundaren till det här berömda klimatnätverket Extinction Rebellion pratar helt enkelt om att klimatförändringarna kommer leda till upplopp och fascism om vi inte gör någonting med matfrågan. Det intressanta är faktiskt att ungefär samma uttalande, samma oro uttrycktes av det brittiska lantbrukarorganisationens motsvarighet till LRF. Så det här är ingenting som bara aktivister pratar om. Om vi ställs inför den här typen av väldigt, väldigt alarmistiska utveckling så är det frågan, vad är det för typ av system som vi ska som kommer kunna hantera det bäst? Givetvis handlar det ju om teknologiutveckling, att vi börjar fundera på vad vi äter. Det är en absolut viktig grej för att vi ska kunna försvara vår demokrati, skulle jag vilja säga. Men det lockar ju också fram tankar om det just är demokratin som i sig kan hantera den här väldigt komplexa frågan, den här väldigt allvarliga frågan vi har framför oss. Det citatet som står här på den här sliden, att även om de bästa demokratier förstår att i en station av krig så måste man sätta demokratin på halt. Det är alltså ett citat från James Lovelock som är en väldigt, väldigt berömd brittisk forskare som var helt avgörande i forskning runt ozon,
runt ozonhålet på, som då var det här globala stora hotet som föregick eller som kom ungefär som aktualiserades samtidigt som klimatfrågan aktualiserades brett. Men som vi faktiskt också har lyckats lösa till stor del. Men han uppger det här i det här citatet att i den här situationen av kris så måste vi förstå att demokratin är vad han menar. Förlåt, han skulle komma fram direkt. Den är för långsam. Den är för nutidsfixerad. Den har ingen förmåga att fatta beslut som tar framtida generationers intresse för hänsyn till dem. Den är alldeles för lättpåverkad av intressegrupper som till exempel olje- och fossilindustrin. Och dessutom är den för långsam. Det finns många styrkor i auktoritära stater som talar för en auktoritär lösning. De kan vara inriktade mot ett högre mål. Man kan då göra jämförelsen med liksom den sovjetiska ekonomin i samband med andra världskriget, att man kan liksom snabbt ställa om och börja producera stridsvagnar på samma sätt som Kina numera är den främsta producenten av solceller och vindkraftverk som kan bygga upp en slags krigsekonomi, kan man säga. Det är effektivt. Man kan planera saker centralt och man behöver inte ta hänsyn till folkviljan. Man behöver inte tänka på individer som föredrar att köra en SUV än att tänka på sina framtida generationer. Men det här är liksom en teoretisk modell. Och frågan är då om det här verkligen gäller. Och det här är väl liksom diskussionen. Jag drar fram det här för att få det lite provokativt. Och jag skulle inte säga att vi har inget svar på egentligen om demokratin är bättre än auktoritära stater eftersom vi fortfarande inte har, eftersom ingen stat eller grupp av stater agerar tillräckligt för att verkligen möta klimatet på det sätt som krävs enligt Parisavtalet åtminstone. Men det finns ändå väldigt mycket som talar för att fungerande demokratier är bättre på att hantera en fråga som klimatet än auktoritära stater. Det mest uppenbara då som ställs då mot att de här intresseorganisationer kan påverka, det är ju att å andra sidan när frågan blir akut så kan vi få ett folkligt tryck, en folkrörelse för klimatet, vilket är egentligen vi ser runt Greta Thunberg och Fridays for the Future. Greta Thunberg hade inte kunnat, antagligen inte börja sin demonstration på Himmelska fridens torg. Det hade varit svårare att starta den här typen av rörelse i staten, till informationen är fri, där det finns ett öppet samhälle där inte människor kan komma samman i ett civilsamhälle och ställa krav på beslutsfattare och också utkräva ansvar från dem. Det som också talar för det här är en hel del studier där man tittar på hur status klimatpolitik och energipolitik ser ut och så väger man det mot hur de fungerar som demokratier. Och det finns ju ett ganska intressant index som två organisationer tillsammans har tagit fram, det här European Climate Network bland annat, som indexrelaterar alla, eller en stor del, jag tror det är ett 50-tal stater utifrån deras klimatpolitik. På den här indexen så lämnar man alltid, har man på de senaste åren eller så länge man har gjort den, har man lämnat första, andra, tredje platsen öppen eftersom man inte anser att någon stat lyckats uppnå de här platserna. Men den stat som har lyckats bäst enligt den här indexen är Sverige. Men också Marocko som är en auktoritär stat ligger väldigt högt upp. Men om man gör man tittar på sammantaget så kan på de här staterna så kan vi ändå se att demokrati, hur väl fungerande en stat är demokratiskt, så ger det
uttryck i bättre klimatpolitik. De stater som är väl fungerande demokratier men som inte levererar klimatpolitik, det är stater som Kanada och Australien, där det finns en stor fossilindustri. Det här visar att fungerar demokratin utifrån på så sätt att det är ett medborgerligt uttryck som ger avtryck i beslutsfattandet, så ger det bättre klimatpolitik. Det andra som är kanske den, liksom, i teorin det som talar mest för demokrati som vi resonerar om i den här boken, det är att klimatfrågan är just ett väldigt komplext problem. Man pratar inom forskningen att det är ett wicked problem. Och vad är ett wicked problem? Ja, det är ju ett problem som är av den karaktären att det inte finns en stor lösning, utan att det är ett problem som tar sig uttryck på många olika plan i samhället och där varje del av det här problemet kräver olika typer av lösningar. Men där vi också måste vara medvetna om att varenda försök till att lösa varje delproblem kommer ge andra effekter i samhället. Om vi ska lösa till exempel frågan om att utfasa fossildrivna bilar med eldrivna bilar, så kommer vi få problem med att vi behöver ha olika typer av metaller som inte finns tillgängliga på i den utsträckning som behövs. Men så att för varje gång vi försöker lösa någonting så kommer det uppstå någonting annat. Dessutom så är det problem som har stora ekonomiska konsekvenser, som involverar många människor, där information står i konflikt med varandra, där vi står i ett läge där vi behöver ha livsstilsförändringar, där frågor om moral och värderingar uppkommer och där det kommer påverka saker som social och ekonomisk fördelning. Men all forskning tyder på att när man ställs inför sådana här problem där det behövs så mycket information och där vi behöver ett beslutsfattande som testar lösningar och lär sig och har möjlighet att utvärdera och lära sig av vad som fungerar bäst, så är alltid ett demokratiskt system bättre. Och det är ganska intressant om man gör en jämförelse med hur näringslivet fungerar. För enligt vad jag har hört från vid en konferens där det var en person från Wallenbergsfären med, så sa han att det som utmärker näringslivet nu är att den auktoritära ledarstilen börjar bli mindre och mindre relevant, eftersom man agerar i ett samhälle som är så komplext att den ledarstil som är framgångsrik just nu är den inlyssnande ledarstilen som förstår att man inte själv har all information. Den här typen av liksom, det här teoretiska resonemanget talar för att demokratin med all dess brister, dess långsamhet och dess tröghet trots allt är mycket bättre på att hantera klimatfrågan. Sen slutligen så tyder det mesta forskningen på att i länder där det finns lite korruption, där det finns fungerande rättssystem, där människor kan driva olika fall och lita på att institutionerna levererar, där sker den bästa klimatpolitiken också. Och det här citatet jag har här är intressant, eftersom det här är från Transparency Internationals chef i Latinamerika, eller i Mexiko, som gör en ganska intressant koppling mellan korruption och klimatförändringar. Alltså att det finns väldigt många likheter. Det slår mot de fattigaste och det handlar om och svårigheten att lösa frågan om korruption liksom klimatförändringar handlar om att det finns ett enskilda individer som ser att behålla systemet som det är till deras egen vinning.
Med det citatet tänkte jag avsluta den här presentationen och bjuda in till en diskussion. Tack. Du kan få mjuta dig själv bara lite grann så inte blir någon rundgång. Ja, vi har fått in lite frågor så att vi kan ju börja med något väldigt aktuellt. Vad tror du om den demokratiska utvecklingen i USA om Trump vinner valet? Eller vad har du för tankar rent generellt om det kommande valet i USA? Ja, jag är ju... Jag är väldigt orolig. Jag tror att det finns liksom de här tillfällena då det står vägen mellan att utvecklingen i världen går mot en ljusare väg eller mot en mörkare väg. Och det är klart att en del skulle säga att även med Trump så skulle vi kunna se att ekonomin talar väldigt mycket för förnybar energi och att marknadskraften ändå kommer styra mot ett skifte som gör att de fossila bränslen inte har en chans i det långa loppet. Samtidigt så är det ju många forskare som menar att vi har inte så mycket tid. En omställning måste ske nu och den måste vara väldigt kraftfull. Trump har ju under sina 4 år lyckats väldigt framgångsrikt att rulla tillbaka de ganska blygsamma men ändå ett rätt riktning beslut som Obama fattade. Och man kan tänka sig att vi kommer ha en utveckling åt det hållet och då förlorar vi den chansen, den tidsspannen vi har. Så att det, jag är väldigt orolig för det. Dessutom så är det mycket som USA har ju ändå gått ett skifte från att vara där man har varit energi, där man har varit beroende av import av energi från länder som Saudiarabien och så vidare, men där man har blivit mer och mer oberoende genom tekniker som fracking och så vidare. Och med en politik som gynnar den här typen av utvinning så skulle vi kunna få en fördröjning av omställningen som är tillräckligt så blir tillräckligt långsamt att vi hamnar på efterkälken. Och dessutom så skulle det inspirera andra länder som till exempel i Latinamerika att inte agera för klimatet. Så att det här, jag ser det som väldigt oroligt. Jag är väldigt orolig. Och dessutom så blir det svårare för EU att upprätthålla den här så att säga, principiella idén från EU skulle ju vara att man gör en kraftfull omställning och sen så kan man bygga upp med olika typer av klimattullar och så vidare. Har man inte USA med sig på sin sida så blir EU, det blir mycket svårare för EU att driva på den här frågan. Om man inte får Kina med sig och så vidare. Men det jag är inte så säker på det. Ja, tack. Då har vi en till fråga här. Tycker du att sociala rörelser har en avgörande roll? Frågan. Nu är jag inte muten. Nej, men jag tror att klimatomställningen är två saker som är helt avgörande just nu. Det ena är att vi får fram ny teknik som möjliggör ett skifte från det fossilberoende vi har, framförallt då med solceller, vindkraft och så vidare. Men den här omställningen, jag tror inte att liksom teknik och marknadskrafter enbart kan driva den här omställningen. Det krävs en social rörelse som trycker på. Jag tror det är helt avgörande för att det här ska kunna ske i den hastighet som är nödvändig, eller som klimatforskare menar är nödvändig. Dessutom så
Även om vi inte lyckas tillräckligt bra för att möta klimat för Parisavtalet, så kommer vi ju se konsekvenser av klimatförändringar som kommer påverka samhället i grunden. Och har vi inte en bred rörelse som ställer krav på hur samhället ska ställa om för att kunna hantera de här sakerna, så kommer klimatförändringarnas konsekvenser slå orättvist. Och det kommer påverka samhällets, hur vi förhåller oss till varandra, hur vi organiserar vårt samhälle på ett sätt som kan vara ganska obehagligt. Ja, sen har vi fått en fråga här. Du nämnde att en stark matproduktion är ett system som kan fungera som en lösning. Finns det fler lösningar på klimatkrisen som kan komma att leda till demokratiproblem? Nej, förlåt. Lösningar som kan leda till demokratiproblem? Det var frågan, precis. Alltså, jag tror inte att om man ställer om, det finns väldigt bra förutsättningar att ställa om vår matproduktion till att bli mer klimatneutral. Och faktiskt så skulle hur vi producerar mat skulle kunna, om man gör det på rätt sätt, så skulle matproduktionen bli mycket mer klimatneutral. Det finns forskning som visar att vi har möjlighet att binda en hel del av utsläppen i marken. Och så att matproduktionen skulle kunna liksom vara en del av lösningen. Och dessutom med den typen av matproduktion så skulle vi säkert kunna stärka, alltså det kan bli en decentraliserande kraft som möjligtvis skulle till och med kunna teoretiskt sett stärka demokratin. Det finns också sådana tankar som jag själv är väldigt fascinerad av och ägnar ett kapitel åt i den här boken. Och det är ju idén huruvida en energiomställning också kan verka som en så att säga en demokratiserande kraft. Det är en lite komplex tankegång i det här, men i väldigt stora drag så handlar det om att en övergång från fossila bränsle till förnybara skulle decentralisera energin och därmed leda till att också det blir ett skifte i maktförhållande i samhället som på så sätt skulle göra att lokalsamhälle kan stärkas. Det här är liksom en teoretisk tanke. Det finns en del forskning om det, men det finns ingenting som jag än så länge skulle säga att det verkligen föreligger på det sättet, men det är mycket som pekar åt det hållet. Ja, sen har ni frågor från Louise här som skriver att riktigt intressant med de provokativa punkterna och uppdelningen av demokratins svagheter och den auktoritära styrkan. Vad skulle du säga är den största problematiken inom klimatkrisen just nu? Den största problematiken? Jag tror ju att den här frågan med matfrågan är ju en jättestor fråga. Om det här accelererar på det sättet så kommer vi se att de landvinningar vi gjort med fattigdomsbekämpning och så vidare kommer att förloras. Det är ju en jättestor fråga. Och det kommer leda till att vi får mycket mer större migration. Allting tyder ju på att klimatfrågan kommer driva på migrationen väldigt mycket mer kraftfullt. Vilket kommer leda till att de här frågorna kommer bli mycket mer centrala i Europa, så frågan om migration och så vidare. Och liksom i USA. Det är mycket som tyder på att de här migrationstrycket söderöver USA handlar ju inte bara om att länder i Centralamerika är utsatta av hög kriminalitet och våld och så vidare. Det handlar ju också om att man har haft väldigt svårt att kunna försörja sig själv med livsmedel. Så att även där har ju matproduktionen en tydlig koppling.
Men sen så klart att har vi en nivåstigning av vattnet på ungefär en halv meter som man i minsta fall räknar på, så kommer vi ju ha flera miljoner människor som inte kommer kunna bo kvar längs med kustremsorna. Vi tänker säga att 2050 så behöver ungefär 180 miljoner europeer flytta från där de bor. Frågan är då hur kan man hantera det på ett lämpligt sätt? En sak är att vi har ett migrationstryck in i Europa, men att vi kommer se mer människor som kommer bli förflyttas inom det är ju det kommer ju sätta väldigt stort tryck på våra samhällen. Så det där är ju sen finns det ju andra frågor som all demokratiforskning tyder ju på, att när ekonomin är i recession så leder det till ett tryck på demokratiska institutioner och så vidare. Och mycket tyder ju på att om vi inte med de ekonomiska modeller som vi har idag, så kommer vi ha svårare att upprätthålla den ekonomiska standarden som vi har just nu. Och det kommer ju också vara ett ytterligare problem. Och tittar man på det här är ju liksom, jag menar, vi försöker titta in i framtiden. Det är ju väldigt svårt att säga hur folk kommer bete sig och vilka handlingsmönster vi kommer ha i framtiden. Jag menar, coronapandemin har ju varit ett jättestort socialt experiment som ingen riktigt ännu förstår sig på. Vad vi gör i boken, eller vi har försökt göra här eftersom vi inte har några exempel, det är att ta exempel från USA där man har genomlidit väldigt stora naturkatastrofer. Till exempel New Orleans och stormen Katarina är ett väldigt intressant exempel. Eftersom det ledde till, vad man kan se att Katarina ledde till, förutom då enorma mänskliga tragedier under händelsen, och att människor och att det blev väldigt stora ekonomiska tillgångar som förstördes. Men det som man ser i spåret av Katarina, det är ju att klyftorna i just New Orleans har ökat väldigt kraftigt. Barnfattigdomen har ökat, men just i socialt utsatta grupper. Och det här tyder ju på att har vi inte ett samhälle som kan hantera de konsekvenserna som klimatkrisen kommer för med sig, så kommer vi också se ett samhälle som är mindre så att säga, i samklang med det som är liksom de grundläggande principerna i demokratin om jämlikhet och allas lika värde. Alltså det där tycker jag känns oroande, men vi vet ju inte exakt vad vi kanske, människor kanske har också förmåga till att visa helt annan typ av medmänsklighet som kommer komma fram i stressade situationer. Så det är svårt att säga att det verkligen kommer bli så här. Ja, vi flyttar fokus till Sverige. Intressant med relationen mellan matsäkerhet och sociala oroligheter. Hur ser det ut för Sveriges del? Kan vi få en förändring i vår matförsörjning som leder till ökad oro eller antidemokratiska krafter i samhället? Så. Ja, alltså, jag skulle rekommendera läsning av Magnus Westerbro, heter han, boken Svält. För mig var det, för dels är boken vansinnigt bra skriven, han är väldigt bra skribent och otroligt historiskt detaljerat. Men det visar ju ett Sverige då många levde i nöd. Vad han skriver där är att det är först när vi lyckas hantera matdistributionen inom Sverige som vi får ett Sverige där demokratin gror. Alltså det finns en koppling där mellan, delvis efter den stora hungersnöden då, som var i slutet på 1800-talet, så efter den så kan ju det moderna Sverige slå komma fram och så vidare. Jag är inte helt säker på om vi kommer se den här stationen på närmsta framtid. Jag menar, det finns
Vissa klimatscenarier menar ju att under en kortare tid, alltså en tid framöver, så kommer villkoren för jordbruk vara relativt goda i Sverige, till och med gynnsamma utifrån klimatförändringar. Det är väldigt svårt att säga. Konjunkturinstitutet pekade på en sån utveckling. Samtidigt så kom då året efter Konjunkturinstitutet kom ut med sin rapport om klimatkonsekvenserna, så kom ju den här ödesdigra sommaren 2018 då vi hade de sämsta skördarna sedan 50-talet. Men med tanke på att Sverige inte är självproducerande så är vi också uppkopplade i liksom ett globalt matsystem, så att vi kan nog tänka oss att matpriserna skjuter iväg, och det kan ju då leda till att vissa grupper i samhället kommer uppleva mycket större matosäkerhet, och det då med de sociala konsekvenserna som jag pratade om i början kommer vi säkert kunna se i Sverige också. Ja, då skriver Camilla. Du säger att demokrati är bättre än auktoritärt styre. Men är den nuvarande demokratin i Sverige vi har till exempel har i Sverige verkligen den bästa? Vad är dina tankar kring mindre centraliserat styre? Kanske mer direktdemokrati och fler lokalval? Så har folk mer makt över sin direkta omgivning. Ja. Både och. Jag tycker ju att det finns, jag tycker i princip så är liksom demokratin så som den fungerar i Sverige och i de flesta västländerna tillräckligt bra för att vi skulle kunna hantera det. Vi behöver inte göra några jättestora institutionella reformer. Det viktiga är att den viktiga kraften i demokratin är att människor kommer samman och inspirerar varandra utifrån idéer som social rättvisa och så vidare, och därmed skapar ett opinionstryck. Det är liksom grunden, fundamentet. Om vi ska göra några institutionella reformer så tänker jag att det som vi måste se till är ju för det första att vi kan ha en demokrati där vi kan hålla tillbaka intressegrupper som försöker driva opinionen åt något håll. Att vi får någorlunda jämna förhållanden i opinionsbildningen. För det andra så tror jag att det kan vara viktigt att vi har något typ av system där demokratin tvingas att också att ta hänsyn till framtida generationers behov. Jag menar, demokratin lärde sig i sin begynnelse att man måste ha ett system där en majoritet inte kan köra över en minoritet hur som helst, eftersom det är förödande för demokratins långsiktiga överlevnad. Och det gäller precis på samma sätt att vi måste, till exempel den klimatlag som vi fick för några år sedan, den är ju bara den är mer av en inriktning, en målsättningslag. Binder ju inte beslutsfattande på något sätt. Och jag tror att man skulle kunna tänka sig någon slags bindande delar för att förhindra att vi raserar vår framtida generationers förutsättningar att också leva i välfärd och med någorlunda klimat. Sen tror jag att det där med lokaldemokrati, ja, till viss del, men jag tror att det är svårt med... Jag tycker att man skulle kunna stärka lokala demokratin på vissa sätt, och där möjligtvis skulle kunna få effekter av att vi får att de besluten som har med avgörande betydelse, till exempel klimaten, får större legitimitet. Men det måste ju alltid vägas mot att de här frågorna är oftast saker som berör människor på ett bredare plan i hela Sverige. Och vissa av de här frågorna måste nog fattas nationellt. Vi har en sånt tema gäller ju till exempel när det gäller veto om vindkraftparker och så vidare, där kommunerna stoppar väldigt mycket av utbyggnaden på grund av att människor känner att det här är bra men inte på min bakgård. Det man måste i så fall skulle kunna tänka över, det är ju att se till att sådana saker som till exempel vindkraftsparker, att det lokala får ta del av vinsterna av det. Man måste fundera på hur vi kan få ett land där hela landet kan leva, och jag tror att om man skulle kunna tänka rätt på klimatomställning så skulle det vara
mer kunna vara gynnsamt för just de aspekterna. Sen så finns det kanske då, nu bara prata lite grann till här, men det finns vissa saker som skulle kunna vara intressanta att pröva. Det finns ju till exempel de här medborgarråden som man till exempel har provat i Frankrike med slumpmässigt tillsatta medlemmar för att få en representativitet i det hela, som har tagit fram ganska intressanta klimatförslag. Sånt skulle man kunna experimentera på lokal nivå för att få upp det här på lokal nivå lite mer. Ja, har du några tankar på hur Sverige kan agera genom sin utrikes- och utvecklingspolitik för att stödja folkrörelser kopplade till bland annat matproduktionen och producenter? Många av dessa är småbrukare och är kvinnor och äldre. Du nämnde landgrabbing och småbrukare som drabbas särskilt svårt. Ja, jag kanske inte kan vara så jättekonkret i det, för att jag har ingenting som jag direkt syssla med. Jag menar, jag tycker att jag tror att vi mycket väl skulle kunna ha mycket att bidra med, och att man skulle kunna överföra kunskap och stödja hållbar matproduktion i andra länder utifrån den kunskap som vi har. Jag tror att det är bra att man gör den här, att man börjar förstå den här kopplingen. Jag själv jobbade flera år utomlands och tyckte att mycket av det som var bistånd i avseende demokratiutveckling kändes oftast ganska hopplöst, eftersom det inte hade koppling till samhällsutvecklingen bredare. Och jag tänker att just när det gäller såna här frågor som jordbruksmetoder eller energiproduktion och så vidare, så kan man liksom få den här konkreta kopplingen, att man verkligen får någon utvinst av det direkt, samtidigt som man kan koppla det till demokratifrågor, till exempel att stödja, eller jämställdhetsfrågor framförallt, för att jag menar, det är mycket av forskningen visar ju att så här, små kooperativ och så vidare där kvinnor har ett ansvarstagande, så vet man att det tenderar att vara mer långsiktigt, att man får en långsiktighet i arbetet som och det visar ju också forskning när det gäller att man får en jämställd utbildning. Faktiskt så är just såna typer av åtgärder tenderar ju att ha faktiskt till och med en klimateffekt, på så sätt att jämställda samhälle också ger generellt sett bättre utvinst i klimatfrågor. Så det finns kopplingar där mellan. Men jag kan inte vara så konkret, eftersom jag inte sysslar med de här frågorna, så känns det som att det är lite vanskligt för mig att ge råd i precis de frågorna. Ja, EU-parlamentet röstade nyligen igenom Common Agriculture Policy, CAP. Något som kritiserats hårt av klimatrörelsen med Greta Thunberg i spetsen. Det menar att EU-parlamentet därmed lagt ner kampen om att uppnå Parisavtalet. Har du några tankar kring detta? Ja, det är ju väldigt, väldigt så sett att det blev så. EU är ju kanske en av de absolut viktigaste aktörerna på den globala arenan för klimatet och jordbrukspolitik, och eftersom så enormt stor del av EUs budget går på jordbrukspolitiken, så hade vi en fantastisk möjlighet att ställa om jordbruket till en mer klimatneutral. Men tyvärr så är ju det så att vi har också väldigt, att jordbrukssektorn i Europa innehåller ett antal väldigt inflytelserika organisationer som påverkar EUs politik i de här frågorna, och här lyckades vi inte. Det man skulle kunna säga till försvar är att det finns, att vi har, jag menar, vi skulle kunna hitta, den här politiken är ju så viktig, och vi skulle kunna liksom ha den mer kunskapsbaserat, men den är inte det, delvis för att det är så många olika intressen som drar i den, och
Det handlar ju både om att det gynnar storskaliga lantbrukare, samtidigt som EU också i vissa avseenden har stoppat en vetenskaplig utveckling i vissa områden, till exempel med GMO och så vidare, som jag själv var ganska skeptisk mot tidigare, men som jag insett med tiden att vi kanske måste tänka om i vissa frågor. Ja, och sen kanske sista frågan här. Hur ser du att man ska motarbeta högerpopulismen och den klimatförnekelse som kommer med den, till exempel i Sverige med SD? Ja, det där är ju också ett tema som vi ägnar rätt mycket kraft åt i boken. Jag skulle önska att jag hade ett enkelt svar på det där. Jag tycker det jag skulle kunna säga är att för mig var det ganska obegripligt initialt att förstå varför SD och dess systerpartier runt om i Europa klimatfientliga, så varför de är så fientliga till klimatfrågan. För att det är naturligt sett så var den här nationalistiska rörelsen som i dess liksom, historiskt sett när den växte fram i slutet på 1800-talet och 1900-talet, så var den inte alls så att säga miljöfientlig, utan ställde sig snarast för olika naturskyddande lagstiftningar och så vidare. För att det finns den här liksom naturromantiska andan i det, och jag kan nog se att på vissa håll i Europa så har den här så att säga naturromantiska och miljöskyddande delen kanske sipprat in i den här rörelsen igen. Det kan möjligtvis göra att de tvingas tänka om, och möjligtvis kommer de tänka om i och med att unga grupper i de här rörelserna inte tycker att det är liksom välja optimistiskt att vara så klimatfientlig. Fast den förhoppningen kanske, dels så skulle en sån omställning komma med liksom en annan perspektiv på hela klimatfrågan, om att man ska, ja, där vi har en förståelse för den som kanske har andra konsekvenser som har med mänsklighet att göra. Men ja, samtidigt så är ju den här, det är ju så att de väljargrupperna som appelleras av de här rörelserna verkar ju ha ett, de dras till ett nostalgiskt förflutet av en tid som är 50-60-talet, då bilen var i centrum, då det fanns liksom, då samhället industrialiserades kraftfullt, och hela den här romantiska bilden av 50-60-talet, den finns där som en fond i den här ideologin, och den går ju samman med mycket annat på 50-60-talet, och då det fanns liksom, ja men där jämställdhetsfrågorna den patriarkala ordningen var inte ifrågasatt, där det fanns liksom, så att hela det här paketet på något sätt bildar ju liksom en sammankopplad ideologisk berättelse, och det gäller ju på något sätt att spräcka den, och jag vet inte riktigt om man får hitta någon motberättelse som på något sätt kan få ett genklang i de väljargrupperna som appelleras till dem. Måhända att de känner att de måste se framåt också, eftersom de är kopplade till, alltså de flesta av dem har barn och barnbarn som kanske kan liksom nå fram till dem, möjligtvis. Så där, då tänkte vi nog avsluta. Men vi undrar väl alla om du har några avslutande ord och kanske några positiva tankar eller idéer som du kan skicka med oss. Ja, min tanke är att hela den här klimatkrisen på något sätt, om den för med sig något gott, så är det ju att vi
inser att vi är sammankopplade med allt annat, med allt annat levande. Och att vi inser att vi med den insikten så måste vi också bli mer ödmjuka mot vår egen position i planeten och vår förhållande till varandra. Det är väl det positiva jag ser i det hela. Menar du då alltså att klimatkrisen kanske kan på något sätt stärka en känsla av demokrati och samhörighet i samhället? Ja, möjligen skulle den kunna göra det. Men det förutsätter att vi kan ta in det i sin helhet. Men jag tänker att det kanske kan få oss att förstå, att förändra vårt perspektiv på vår position i förhållande till allt annat levande. Vi liksom, och jag tror att kanske det här är liksom både en stärkande och en skrämmande känsla för vissa. Att jag är i samhörighet med allt annat levande på planeten, eftersom jag, det på något sätt är ju liksom en, det är ju någon på något sätt en essens av klimatkrisen. Det visar att allt jag agerar på, mitt agerande får konsekvenser på allt annat, och det gör liksom den förståelsen blir liksom väldigt tydliggjord i den här stationen. Men min reaktion till det kan ju vara både, den kan ju både vara en reaktion av att jag liksom tar mig in i det, eller så kan det ju också vara en reaktion att jag verkligen bestrider det på alla sätt jag kan. Och det kanske är liksom just det som sker just nu. Vi får reaktioner som tar olika uttryck utifrån våra egna värderingar, våra liksom, känslomässiga positioner och så vidare. Just det temat är själva inledningen i boken. Och fast där är liksom trådarna fortfarande lösa, men för att det är liksom en filosofisk tanke. Ja, det är absolut skrämmande att inse att vi alla är i samspel och varenda lilla person har en väldigt stor påverkan. Men jag skulle vilja tacka dig så hemskt mycket, Daniel, för att du har kommit och pratat med oss och gett så otroligt bra svar på väldigt många jättebra frågor. Och jag hoppas att alla ni andra har haft ett trevligt kväll och lärt er någonting. Och att ni hittar tillbaka till FUF i framtiden. Det skulle vara jättekul. Tack så mycket.